Caroline säger dagen innan här, första matchen med nya, det nya landslaget eller den nya förbundskaptenen åtminstone. Hur är läget? Känns bra. Vi har haft en bra vecka av träning och det nya har börjat sätta sig och känns som vi vet vad vi vill göra imorgon. Så det ska bli roligt att det äntligen är match. Men hur skulle du förklara, vad har blivit nytt eller vad har liksom gått upp för er den här veckan? Nej, men vi har jobbat väldigt mycket på detaljer i vårt spel, hur Magnus och Peter vill ha det. Noggrannhet i vilken fot man sätter passningen på och vikten i att göra det för att vi ska kunna komma framåt i banan. Så det är väl främst det som vi har jobbat på under den veckan. Vad tror du själv om hur skillnaden kommer vara mellan Peters filosofi och Pias? Alltså det är lite tidigt att säga och säga om egentligen. Peter pratar mycket om attityder och så i vårt spel. Och det är det han har tryckt på väldigt mycket. Och som jag sa tidigare, detaljer är väldigt viktigt. Men vi får se hur det utvecklar sig. Och än så länge känns det väldigt positivt. Du är fortfarande lagkapten i alla fall. Ja, det har blivit så. Känns det viktigt? Nej, inte viktigt att vara lagkapten. Men om jag fick frågan och det är en roll som jag är bekväm med och så att det förändrar inte mig som person. Men är det någonting du skulle vilja att ni förbättrade då efter EM och så vidare? Ja, det finns ju såklart många saker med tanke på hur EM såg ut. Så att det är ju ingen positiv... inget positivt mästerskap, men vi får jobba väldigt mycket och väldigt hårt liksom, för att jag tror att vi behöver det med tanke på hur det ser ut i ett EM och de andra lagen, vilken typ av fotboll de spelar och så, för att hänga med. Och vi vill ju inte trilla längre och längre ner på den här rankingen heller, så det gäller att spela bra fotboll och jag tror det är viktigt också att liksom se vart fotbollen är på väg och följa efter, även fast man kan göra det på sitt egna sätt. Vad tycker du hittills verkar mest spännande då med Peter Gerhardsson som coach? Nej, men väldigt, vi vill vara väldigt anfallsinriktade. Och att det är viktigt, som sagt, som jag sa tidigare, det här med detaljer. Vi jobbar väldigt mycket på vilken fot vi ska spela på och att vi vill framåt i banan och spela på halvt rättvända spelare och så. Kan ju hota desto mer när man spelar den typen av spelet. Så att det är väl det som jag gillar och som är den nya typen av fotboll, skulle jag säga. Om man tar efter EM här, inför Peters första trupp så försvann ju några namn, några etablerade som Olivia Skog och Lisa Dahlqvist och Lotta också, spelare som har varit med länge och som du har spelat mycket med. Hur var det då? Nej, men det är klart att det är tufft och det är definitivt tre stycken starka karaktärer som både på och utanför plan visar det jämnt och har varit med under lång tid och känner de tre jätteväl och vet att de är sugna på att ta tillbaka sina platser och så att, och det är ju ingen trupp som är liksom skriven i sten på något sätt, utan det gäller att visa framfötterna och jag vet att både Peter och Magnus liksom håller koll och så att vi får se hur det ser ut i framtiden. Blir det en väckarklocka? Ja, men så är det ju hela tiden när det kommer nya ledare runt om laget som vi spelar på sitt sätt och har de spelarna runt om och så. Så att det gäller att visa framfötterna hela tiden och hålla en hög nivå. Vad blir viktigast mot Kroatien? Viktigt imorgon är fart på passningsspelet. Ett lag som har jätteöverflyttningar så att vi får fart på det och kan vända snabbt och utnyttja de luckorna som kommer att uppstå. Och sen så fort vi förlorar boll så snabb återvinning och förhoppningsvis högt upp i deras planhalva så att vi kan få till snabba avslut.